Hej Sandra Lindstedt, du och dina kollegor forskar ju på om hur stamceller kan göra att fler donerade lungor blir möjliga att transplantera. Och du och jag har ju tidigare pratat med varandra om din forskning. Då genomförde ni ju studier på grisars lungor och studierna har gett fina resultat och nu går ni in i en ny fas. Kan du berätta lite grann vart ni befinner er just nu? Vi gjorde ju då som sagt en studie på grislungor då, där vi, när man blir donator så kan ju en rad saker hända med lungorna och att man får en akut lungskada under den tiden som man som hjärndöd utvecklas och i den tiden det sen tar från det att man blir donator till att vi kan ta ut lungorna. Och på den här tiden så kan alltså mycket saker hända och det är anledningen till att vi inte då använder så många lungor som donatorer eller så många. Vi använder inte så många lungor till klinisk transplantation av de som då doneras. Och det är för att många donatorlungor redan är skadade och som vi inte kan använda. Och det som vi gjorde då på grislungor var att vi skadade de här grislungorna på samma sätt som då som man får en skada på donerade lungor. Och sen behandlade vi dem med stamceller. Och efter vi hade då behandlat dem med stamceller på, vad ska man säga, vi gav tre olika behandlingar och kunde då visa att om man gav den här typen av behandling så kunde en del av de lungorna som då skadade lungor, de återfick sin funktion och då var de dugliga igen för transplantation. Det som vi gör nu är att vi då tar de här donerade mänskliga lungorna, humana lungorna, som vi idag inte kan använda för transplantation. Och då tar vi dem och utsätter dem då för, eller behandlar dem på samma sätt då som vi gjorde med grislungorna. Och se om det då har samma effekt på de mänskliga lungorna som det har varit då på de här grislungorna. Det här är ju superspännande och väldigt intressant att få ta del av så tidigt. Vad är det den här behandlingen gör med lungorna? Så behandlingen, det som är det unika med stamceller är att man kan förändra stamcellerna så de får mer den effekten som man vill ha. Och också att man när stamcellen kommer in i en viss miljö så kan den också anpassa sig för att utföra det jobbet som behövs på plats. Och en donerad lunga eller en skadad lunga kan ju ha skador av olika grad och skadorna kan ha uppstått på en del olika sätt. Och därför kan det vara svårt att bara då att man specificerar sig på en lungskada utan att man då kan ha ett par stycken lungskador som man jobbar med samtidigt. Det stamcellerna gör då, vi tror inte och vi har inte heller kunnat se att de på något sätt skulle kunna sätta sig i den nya lungan, i den donerade lungan och göra ny lungväven. Utan det som vi har sett att de här stamcellerna gör, det är att den här skadan då, den här akuta skadan som har uppstått, att man då kan behandla den med de här stamcellerna. Och att stamcellerna slår av en inflammatorisk och en immunologisk process som annars är då skadlig för lungorna. Alla donerade lungor kommer ju inte kunna genomgå den här behandlingen. Vilka typer av donerade lungor passar för den här behandlingen? Det är framförallt de som har en skada, de som vi idag inte kan använda. Vi har ju ett stort problem, framförallt inom då lungtransplantation, att vi har andelen som, ska man säga, behovet av de som behöver ha nya lungor, det behovet är större än vad vi kan finna organ till. Och en av orsakerna är att det är så hög del av de donerade lungorna som har en akut lungskada som vi får säga nej till idag. Det är upp mot till och med 40%
Och ibland till och med mer som vi är tvungna att säga nej till. Så det är en stor procent vi säger nej till. Och vissa av de här lungorna då, som har just en akut lungskada som har uppkommit under den tiden som man utvecklar hjärndöd. Det är de skadorna som vi kan behandla med de mesenkymala stamcellerna. Och utifrån era tidigare studier nu på grisar har ni sett väldigt goda resultat. Kan du lite kort bara berätta vilken effekt ni har sett när du har varit inne på det, men den här behandlingen? Mm. Vi har dels sett att en av anledningarna att vi säger nej till lungorna är för att de inte kan syresätta längre. Och då har vi kunnat visa att om vi då tillsätter en typ av mesenkymala stamceller så får lungan en bättre syresättningsförmåga. Och det behöver man. Det som vi också sett är att om man då har, man kallar det för att man aspirerar när man får in maginnehåll i lungorna. Och det kan också förstöra lungorna just i den här donationsprocessen. Har vi då också sett att den typen av lungskada, kan behandla. Så både det att man får en bättre syresättningsförmåga, man minskar den här skadan som uppstår genom då aspiration eller mikroaspiration. Och vi ser också att om man då tittar på, så dels så tittar vi då på syresättningsförmågan av lungan och dels så tittar vi också då på, man kallar det för histologi, när man tittar då på vävnadsbitar av lungan. Och där har vi då kunnat se att de mesenkymala stamcellerna eller de här alternerade mesenkymala stamcellerna, de ger en mindre infiltration, kallar man det, av immunceller i själva lungan. Och vi har också kunnat då se att man får en påverkan på något som kallas för T-cellerna. T-cellerna är ju immunologiska celler som har att göra med om lungan accepteras eller då reagteras i recipienten. Så vi har sett, framförallt de här sakerna har vi sett då, bättre syresättningsförmåga, en påverkan på T-cellerna där man ser då att man har en immunologisk förändring av organet och också då att man har en påverkan då, eller en positiv påverkan då om man har sådana mikroaspiration. Så det man kan säga egentligen är att få en lunga som har genomgått den här behandlingen, det är ingen skillnad mot att få en lunga som så att säga, tidigare då direkt gick att transplantera. Nej, precis. Alla som står på väntelistan vill ju ha det bästa organet och vi ska inte erbjuda några dåliga organ till någon, utan kraven ska vara de samma, så att får man en behandlad lunga så ska den vara lika bra eller kanske till och med bättre än vad den lungan som man kan få annars. Vi tror mycket på den här att man har en immunologisk förändring. Det händer ju mycket med lungan i hela transplantationsprocessen. Man måste ta ut den från donatorn. Därefter så lägger vi ju i dagsläget dem på is, på kylning, och därefter så sätts de in då i mottagaren eller recipienten igen. Hela den här processen är enormt stressande för organet. Och även om organet inte är skadat från början. Och kan man då förändra den, eller så att säga minska den här skadliga effekten. Man kallar det av en kemisk reperfusionsskada, och att man då, det är ju en immunologisk och en inflammatorisk process som pågår. Om man då kan förändra den så att organet blir bättre mottaget i recipienten, även om det har varit skadat eller inte skadat från början. Det är lite dit vi vill komma. Men nej, ingen ska få några dåliga organ, utan kvaliteten på organet ska vara lika bra som det som vi har idag, om inte bättre. Och nu har ni påbörjat en pilotstudie med 20 donerade lungor. Och hur kommer den studien att gå till? Ja, den studien är igång nu. Och då är det så att när man donerar sina organ för organdonation, så kan man också donera sina organ för forskning eller annat ändamål. Och i de fallen som donatorn då har donerat då till båda dessa och vi inte kan använda dem för klinisk transplantation, då så utnyttjar vi de här lungorna för
just det här projektet. Och det vi gör då det är att de donerade skadade lungorna, de kopplar vi upp i en man ventilerar och cirkulerar lungan. Och det här är en metod som kallas för ex vivo lungperfusion. Och den använder vi normalt sett i kliniken idag när vi är osäkra på en lunga. Den används över hela världen på alla stora lungtransplantationscentra i världen. Och det är en, man kallar det för maskinperfusion också, att man då lägger lungan i en maskin som ventileras och cirkuleras, där man igen då kan behandla organet, men där man också kan få där man också kan utvärdera organet en tillgång innan transplantationen. Detta gör vi normalt i kliniken idag ifall vi är osäkra på ett organ, om vi vill igen ha tid att tänka, är detta ett bra organ, ska vi gå vidare med transplantation eller är det inte ett bra organ. Vi har också en testfunktion under den tiden där vi kan testa organet och se om det uppfyller de kraven som behövs för en klinisk transplantation. Så i den här studien så är det då 20 donerade lungor som då antingen får behandling eller inte behandling med mesenkymala stamceller, och då lägger vi dem i den här lungperfusion. Och så efter då en färdig behandling så ser vi ifall de då uppfyller kraven för transplantation eller inte. I den här första studien så går vi inte vidare med transplantation även om lungorna då skulle uppfylla kraven för transplantation, utan det ser vi som ett senare steg. Om nu den här pilotstudien skulle ge goda resultat, när tror du att den här behandlingen kan bli aktuell så att säga, för alla lungor som då blir aktuella för att behandlas? Ja, det är en bra fråga. Det tar ju alltid lite längre tid. När man mesenkymala stamceller är ju då biologiskt material som måste gå igenom en läkemedelsprövning. Och det tar ju sin tid, men och det är svårt att säga om tid såklart, men jag tror inte att det är, om nu den här pilotstudien faller ut lika positivt som den tidiga studien vi har gjort, så tror jag inte att det ligger många år bort. Vi pratar ändå om år så att säga. Ja, det gör vi ändå, men det kan också vara ett år. Skulle alla typer av patienter kunna vara, som väntar då på lungor, skulle kunna vara aktuella att ta emot den här typen av behandlad lungor? Ja, i princip så skulle alla då initialt så gör man ju det som ett forskningsprojekt där man alltid blir tillfrågad ifall man vill medverka i detta. Då får man frågan i samband med att man ställs på väntelistan för transplantation. Så att i princip, ja, alla som står på väntelistan för transplantation skulle detta kunna bli aktuellt för. Om jag då som patient tar emot lungor som har genomgått den här behandlingen, vad innebär det för mig? Kommer jag då som patient behöva typ ta extra läkemedel, eller vilka risker finns det? Det är en jättebra fråga. I nuläget så tror vi inte att det finns några risker. Men anledningen till att vi går så här stegvis är för att vi vill försäkra oss om att det inte finns några risker för den patienten som kommer få den här behandlade lungan. Man ska inte behöva ha extra läkemedel. Vi hoppas istället på att man ska behöva ha mindre läkemedel, och då är det i form av mindre immunsuppression. Man har gjort studier på sådana här mesenkymala stamceller vid njurtransplantation, där man har sett att man har kunnat sänka dosen av immunosuppression efter man har fått ett sånt här organ. Det vill säga att de här organen då som man behandlar, förhoppningen är att de inte är lika immunologiskt aktiva, eller i alla fall inte immunologiskt aktiva på ett dåligt sätt, utan att det här organet som man får då blir bättre mottaget i recipienten, i mottagaren, och att man då har lägre risk för att få reaktion och avstötning då, och att det då skulle kunna sänka immunosuppressionen. Detta är ju såklart någonting som vi hoppas på, och att det ska bli så, och de första patienterna, och i början när man gör det här så kommer man inte våga sänka immunosuppressionen, men ju mer vi lär oss och ju mer vi ser, så kommer detta kunna vara en möjlig utveckling.
I Sverige genomförs det ju omkring 50-60 lungtransplantationer per år, och förhoppningen är med den här nya behandlingen att antalet lungtransplantationer ska kunna bli fler. Hur många fler lungor tror du att ni tack vare den här behandlingen kommer kunna transplantera? Det är en jättebra fråga. När man tittar, och det kommer givetvis variera lite från det är utifrån vilka donerade lungor som doneras. Men jag skulle kunna, om jag skulle gissa, så tror jag att det skulle öka antalet lungtransplantationer med kanske en 30-40%. Sen vet man ju aldrig när det kommer i teorin, men det var det jag skulle kunna tro att det skulle innebära. Och jag vet att den här behandlingen som ni nu forskar på sikt också kan bli aktuell för andra organ. Vilka andra organ skulle det vara? Ja, man har sett, man gör en hel del forskning inom njurtransplantation där man har sett positiva effekter. Och där finns mycket forskning som pågår. Men också på lever. Så att, jag tror att både inom levertransplantation och inom njurtransplantation så tror jag att detta kommer bli en möjlig och bra behandling i framtiden. Spännande. Och du och dina forskarkollegor tar ju väldigt gärna emot input och tankar från patienter kring den här typen av behandling av organ. Så vi har ju sammanställt en liten enkät som man som transplanterad eller om man står på väntelistan gärna får svara på. Så om man tittar på varför är det viktigt att få in patientperspektivet i forskningen? Det är jätteviktigt för vi att få in patientperspektivet i forskningen, för att om man inte har den, om vi inte kan se det sambandet, om vi inte kan ha den kontakten, så är risken att forskningsvärlden går åt ett håll, men patienterna och patientens anhöriga går åt ett annat håll. Och här måste vi gå åt samma håll. Vi måste förstå varandra för att vi ska kunna hjälpa varandra på det absolut bästa sättet. Så därför är det viktigt. Vi som forskare måste förstå vad ligger oron i. Vad är jag rädd för som transplanterad patient att få en sån här behandling? Hur kan vi hjälpas åt för att göra detta till en säker forskning, behandling? Hur kan vi göra det här på bästa sätt med största transparens för att vi ska kunna lita på varandra så mycket som möjligt och för att vi ska kunna gå åt samma håll där vi är överens om att det här behövs? Jag tror att det är det viktigaste. Du, Sandra, stort tack för att vi har fått ta del av var ni befinner er just nu, och vi kommer följa med er i era forskning, och jag hoppas verkligen att vi snart får möjlighet att pratas vidare igen. Tack så jättemycket.